Spawner. Así, ah, da, bro. Jag tar katapult 2 då. Yes. Du är i position. Hej Hornet! Hello! Ja, jag väntar på roteledaren så får han säga när han är klar. Ettan klar att starta. Gå klar! Gå iväg! Jag ligger lite över dig. Passerar. Vi har 3 bränsletankar, 4 radar, 2 hit. Radarrobotarna är Sparrows, så att han är medveten om det. Ja. Yep. Ja, men det var lite som jag var inne på där. Den funkar bara upp till 40 grader. Jag tycker det var så uppenbart att man såg hans vinge stå i vattnet där. Men att jag flyger över marken jag inte kan se, men då är det 50 meter som gäller. Ja, men det är så. Alltså, antingen är man över havet, då kan man ju flyga jäkligt lågt. Men då är man ju verkligen sparsam med manövrarna. Eller också flyger man över land, och då är det visuellt som gäller liksom. Yes. Jag går in på de västra målen här, de som är på väg västerut. Shooter går på ett mål som ligger 3.05 för mig ungefär 30 minuter. Ja, jag ser. Var du på väg? Gott så. Pontiac 1-1, Wizard 1-1, Bra 323 440 at 7000 knot. Pontiac 1-1, Wizard 1-1, pop-up group 273 445 at 3500 flanking. Flanking. Pontiac 1-1, Wizard 1-1, Bra 322 440 at 5000 knot. Det kan vara lagom stort, men
Jag väntar lite till innan jag skjuter. Pontiac 1-1, Wizard 1-1, Bra 313, 435 at 15,000, hot. Shooter, Fox 1. Jag är inte i närheten av räckvidden. Jag är fortfarande 30 miles från. Jag misstänker att jag kommer dra på mig lite engagemang här. Målet är ett större flygplan. Målet är nedkämpat. Ett F4 flygplan. Där har jag ett mål. Box 1. Sekundärt mål. Kan inte låsa upp sekundärt mål på grund av lås. Def. En F5 är nedkämpad. Raygun. Inget hos mig. Pontiac 1-1. Box 1. Väg ut ur räckhåll, vi får se. Pontiac 1-1, Wizard 1-1, Bra 223, 445 at 26,000, cold. Pontiac 1-1, Wizard 1-1, Bra 236, 445 Fox. At 3,500, Fox. Cold. Pontiac 1-1, Wizard 1-1, jag ser roboten på radarn också. Nice, nifty. Jag går med full fart och använder Akan för det här målet. Verkar röra sig relativt fort. Hä? Fox 1. Jag träffade inte. Du fick honom. Ja. Ett tankflygplan. Nu ska vi se, det fanns en till här någonstans. Bingo. Shooter har passerat bingo och kommer att ska hem så fort som jag har skjutit. Den här jäveln. Boxster. På högt avstånd skulle
det ligger häcken på F4. Box 4, guns! Här är något. Fox 2. Fox 1. Jag har ingen tur med mina sidewinders idag. Det får bli kanoner från här också och sen så återvända till basen. Du ligger bakom en B-52 för övrigt. Ja, det är svårt att missa. Jag håller på att förfölja en F4 tillbaka till carriergruppen, så det passar bra med tanke på mitt låga bränslestatus. Eller låga ligger på 8000. Jag vet inte riktigt om det är lågt eller inte. 8000 är okej, det är typ internt. Okej. Då har jag alltså gjort bra av med... Nu ska vi se vad helvete jag är någonstans då. Jag försöker bli av med den här vänstertanken, det går inte så bra. Du väljer left inner, right inner. Du har en panel bredvid motorpanelen där. Så har du en Jettison Station Select. Ja, jag vet. L-I-R-I. Och sen så har du... Select Jettison, safe, left fuselage. Nej, left inner, right inner. Ja, då tror jag något fel. Finns det två av dem? Det finns en panel som du måste välja först. Bredvid motorpanelen där du ser RPM och sånt. Yes. Ah, där. Nu har jag den. Där måste du välja vilka du vill jettisona. Pontiac 1-1, Wizard 1-1, Bra 149-41 at 15,000 cold. Så. Nu blev jag bidja av. Pontiac 1-1, Wizard 1-1, Bra 315-427 at 19,000 hot. Nu går det lite fortare att komma ikapp den där F4 också. Pontiac 1-1, Wizard 1-1, Bra 321. Vilket trevligt radarsikte det fanns på den här kanonen. Ja, de har gjort om det lite gärna. Ryk din jävel! Han har varit tvungen att fälla sina stores, så han får återvända till basen. Jag ser ingen poäng i att låta honom fortsätta flyga. Vi har 200 akande kvar, så vi... Svänger väl in och avslutar jobbet. Sådär, en vinge mindre och Hornetten vinner dagen. Too close for missiles, switch. Ja, det fick honom till den. Ja. Jag har insett ett misstag jag gör i alla fall, men jag tror jag kommer in i fel vinkel.
Så. Och första wiren som alltid. Vilket inte är bra. Men det får funka. Bingo. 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 Bingo.